Nästa. Värdet i kronor på en bil minskar enligt formeln. Okej, okay. Jag kan svara direkt D. Hur många procent är den årliga minskningen? Den står där. Den här är förändringsfaktor. A är hela tiden förändringsfaktor. Det betyder att den minskar 20%. Alltså från 100% till 80%. Så den minskar med 20%. Okej. Okay. Och sen har vi A. Har vi I är lika med 120 000. Multiplicerar vi 0,8 och upphöjt till 0. Och det här är ju 1. Så har vi I är lika med 120 000. B. 120 000. Multiplicerar med 0,8 och upphöjt till 2. Eller 120 000. Så. Eller 0,64 då. Så får vi I är lika med. Vi skriver 120 000. Multiplicerar 0,8 upphöjt till 2. Då har du bara värde på din bil 76 800. Kronor. Kronor där också. Och C, 5 år. I är lika med 120 000. Multiplicerar 0,8 upphöjt till 5. Så får vi. Kronor. Och det var så lite kvar. Vilket är bilens värde avrundat till tusentals kronor också. Det glömde jag. 120 000. Tusentals. Det måste vara den här är 77 000. Och den här är det trean där. Så har vi 39 000 kronor.